Mirkojevic, uttagen i EM-truppen. Kan du berätta hur det var när du fick samtalet? Svårt att beskriva känslan, men självklart jätteglad. Och jag hade precis avslutat en träning och satt i isbad faktiskt. Och det brukar vara kallt, men det var inte så kallt när jag fick beskedet. Var det var Albeck, va, som hörde av sig. Vad var liksom den första känslan i kroppen? Alltså jag vet ju att, eller jag har hört att när han ringer eller kontaktar en så brukar det vara positiva nyheter. Så det var ju ett bra tecken. Men sen sa han faktiskt i samtalet att han hade en bra nyhet och en lite mindre bra nyhet. Och då tänkte jag kanske att man har blivit reserv eller något i den stilen. Men han sa att den dåliga nyheten var att jag skulle komma upp hit till Stockholm. Och den goda var att jag kom med ju. Så att det var ett bra samtal. Är man glad då att det inte är Erik som ringer, eller är det han som, när han levererar dåliga nyheter då? Ja, men det är väl som han själv sa ju, att han brukar ju ta de samtalen, och just i detta fallet så var det bättre att Marcus ringde mig. Hur ser du då på din roll i EM-truppen? Du kanske inte riktigt är första valet, men det finns ändå en chans, eller hur? Absolut, jag tror på det, och som jag sa innan så vill jag spela, och ja, jag har mina kvaliteter som har gjort att jag har blivit uttagen, och de vill jag ta fram om jag får chansen. Och om jag får chansen så vill jag ta chansen också. Många ser ju att det finns ju en speciell spelare som är ganska given där på topp. Bredvid honom så är det Marcus Berg eller John Guidetti. Om du jämför dig med de två spelarna, vad är dina styrkor då? Alltså framförallt om man jämför med John och Marcus så är jag väl olik dem. De är väl kanske mer djupledsforwards och så, medan jag är med kanske en target och så, men om jag ska tala om mig själv så är det jag väl en boxspelare. Och det är väl där jag har mina bästa kvaliteter, liksom, att jag kan avsluta på olika sätt och ha ett självförtroende framför mål, och jag gör mål, och det är väl det som är mina starkaste sidor. Sen ja, vill jag inte jämföra mig så mycket med de andra egentligen. Om vi ser på Sveriges chanser då, vad tror du om gruppspel och eventuellt slutspel? Det är klart att det kommer vara tufft. Det är bra lag vi har i gruppen, men jag tror mycket att den första matchen är väldigt viktig. Får vi ett bra resultat mot Irland så kan man rida lite på den vågen och sen ta något poäng i de andra två matcherna som i det fallet kan räcka till att man går vidare. Och sen om man går vidare så tror jag att vad som helst kan hända. Har du fått några sms eller någonting nu då? Vad har hänt liksom? Har grabbarna i laget hört av sig så eller? Nej, jag har inte mobilen på mig. Så att det kommer säkert vara mycket sms och samtal, men det får man ta sen, det är lugnt. Kanske tur att du inte har den då? Ja, exakt.